Så okej, tjena allesammans och varmt varmt välkomna. Ska ni röra tillbaka till en video där jag nu ska submitta detta lag på mitt helt nya RTG-konto som jag startade. Och det är dags för oss att vi ska ta och öppna det dyraste ikonpacket någonsin på FIFA 23. Och ja, nu har jag literally clearat hela min klubb för det här. Jag tog bort väldigt mycket av det jag hade då. Men det jag nu tänker att vi ska göra är att vi nu helt enkelt ska öppna ikonpacket, så kommer vi göra en roulette på det. Okej, så det var så otroligt länge sedan jag körde en så här icon roulette. Så det vi då ska göra, jag ser fan vänta. Okej, spelarsökning. Jag vet inte vad. Transferlistan. Och nu kan jag se. Sätt spelare på transferlistan. Vänta vad. Nej, fan, jag måste. Hur gör man? Hur är det jag alltid har gjort för att få se? Japp, okej, så spelarsökning. Okej, det ska vara nivå, okej. Det ska vara, jag får fixa det här. Liga i ikoner, vart är det? Så, ikoner. Så, landregion. Okej, vi börjar med Tjeckien, är det en Peter Tjeck? Nej, det är inte Peter Tjeck. Okej, se, är det, nej, Tyskland får Ukraina, är det Tjechenko? Nej, inte Tjechenko. Får se, Serbien, Vidic, nej det är inte Vidic, jag vet inte det som finns här ens, jag tror inte det. Skottland, det kan ju vara Dalgish, nej. Får se, okej. Sverige, tänk om det är Henke, nej. Det är alltså inte Henke. Får se, finns det någon annan här man kan ta som jag har missat? Slovenien, nej, jag tror inte det finns någon från Slovenien. Senegal. Nej, tror inte det finns någon, får se. Det är Polen, tror inte det finns någon. Portugal, nej, det sparar vi till sen, för det kan ju vara en Serbia. Hadji, tänker det är Hadji. Ja. Ryssland, Lev Yashin. Nej, det är inte Lev. Får se, kan det vara någon här? Mexiko. Nej, det är inte Mexiko. Grannländer, Nigeria kan det vara. Nej, jag tror inte att det finns längre i spelet. Så kan det vara en George Best? George Best hade faktiskt varit fin, på att se. Någon annan här jag kan ta. Men jag tror inte det finns någon från Norge. Det finns ju heroes från Norge. Tänk om det hade varit Keen. Då hade jag faktiskt blivit ganska förbannad. Det hade varit Keen. Nej, just innan Kata finns ju kvar som igår längre. Och Kroatien, tänk om det är Soker. Nej, det är inte Soker, det är inte Soker. Ja. Kamerun, det kan vara ett ord. Tänk om det är Laudrup. Nej, det är inte Laudrup. Elfenbenskusten, jag tänker om det är Drogba. Nej, det är inte Drogba. För det var antingen Prime-ikon eller det var Finland. Tänk om, så glad att det inte var Littmannen. Så vänta. Nej, det finns ingen här. Så Belgien, jag tror inte det finns någon från Belgien faktiskt. Nej, är vi bara på topp? Eller, just det, får se. Argentina. Nej, du. Då är det någon av topp 9 länder. Vi kan börja med Argentina. För att det är lägst. Och få se, okej. Okay. Spanien, då är det någon från Spanien. Nej, det är ingen från Spanien. Okej. Okay. England kan vi ta. Nej, det är, jag hade Rio Ferdinand som låg. Jag tror nästan att det var Rio. Får se, okej. Okay. Nederländerna. Ah, det är Ronald Koeman. Jag vet inte om det där är bra eller inte. Vad säger jag? Koeman, hur mycket går han för? Hur mycket går Ronald Koeman för? Ronald Koeman. 200k, han kostar typ... Alltså han kostar mindre än hälften så lite som packet. Alltså vilken L. Ah, det där är L. Vilken eld det där var, alltså.
Det var ju så mycket som gick åt det här. För jag ska nu visa, jag måste bara visa hur lite jag har kvar i min klubb. Alltså jag har kvar inget, alltså jag lämnade in uppval. Men jag gjorde det här bara för att ha något att göra. Bygg. Så har jag någon silver i laget, får se. Att. Ja, jag har lite silver grabbar i laget. Ni får fan ingen koncepttrupp. Truppval. Okej, så. R. Jag får se. Okej, så. Ikonlig. Jag går bara in på ikonligan och sen så får jag väl kanske bara bygga ett lag runt om honom. Ja, så ja, det hade ju kunnat vara skulligt. Men Ronald Koeman, jag tror inte det är bra. Jag tycker att det är L. Men får se, vi har faktiskt ett extra. Vi har ett extra pack att öppna. Får se, vi har det här spelpaket Guld Premium. Tänk om det här faktiskt är ett väldigt bra pack. Nej, det är inte bra alls där. Någonting vi kan göra eftersom det är RTG är ju faktiskt att vi kan använda alla dessa guldspelare vi har och bara öppna player picks. För de har ju släppt lite player picks och det kan ju vara lite nice om vi får. Så okej, nu. Oj, Julian Brandt har fått en player of the month, såg ut som. Japp, Julian Brandt, vad är hans requirements? Man kanske. Ja, hans lag, och det är 83 laget till Mod Week, men. Det vi då först ska ta och göra är att testa dessa nya spelarval 80+, och det blir lite fel i serverna. Det hatar jag. Sen så startar Road to the Final imorgon, så man. Jag ska nog kanske ta och grinda efter lite packs, för jag har ju inte gjort vissa så här advanced packs som jag nog kan spara till just den promo, så att jag kanske kan packa lite. Så vi får. Så jag tycker då att. Okej, jag testar nu. Så bra. Okej, första är gjord. Sen ska jag då in och göra en andra. Och se. Japp. Jag tror jag bara kan göra två stycken. Får se guld. Ja, guld. Det ska vara minst en rare. Okej, så. Han ska in. Sen tror jag inte jag kan lämna in så mycket mer. Jag vet inte riktigt hur det här kommer gå till. När jag får se upp. Oj, jag har den här stubben. Så. Okej. Bra. Nu har jag då lite packs där. Så, det jag nu ska göra är att man får se. Jag gör så här. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Så öppnar jag det här först. För det här kommer vara dåligt. Min som mount inte så nollig. Men nu kommer det här vara en bra spelare. Nej, vi får literally Wijnaldum tillbaka. Japp. Men det är i alla fall en rolig video att göra, tycker jag. Så. Jag uppskattade att ni kollade, så ja. Japp, tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Så jag säger hej då, ha det gött. Så ses vi imorgon till Road to the Final Promo.